Uppgift 8. En kräftodlare märker 100 kräftor med vit färg på en klon och släpper tillbaka dem i dammen. Efter några dagar sätter hon ut burar och fångar 40 kräftor, varav 5 har en vit märkt klon. Hur många kräftor bör det finnas i dammen? Så vi tar, bör det finnas 100. Och förhållande ska vara lika den som han har fått. Så har vi, det vet, det är 40 hela där då, varav 5 är det. Ser ni vad jag gör nu? Det är nästan samma sak som proportionalitet. Likformighet egentligen till och med. Alltså, hur många stycken finns dividerat med hur många som är vita. Är lika med hur många som finns i buren dividerat med hur många som är, har vita klo, vitmärkt klo. Så om vi multiplicerar både led med 5 först och sen med 100, så får vi att den här blir 1, så har vi 5x där, är lika med. Den här blir 1, så har vi 4000 där. Ja, just det, vi behövde inte göra. Därför vi ska dividera ändå. Ja, silly me. Så vi har 2000, kan jag tänka. Nej, förlåt. Vad blir det? 800 blir det väl? 800. Stycken kräftor finns. 40 dividerat med 5 är 8.